Op je hebt 6 tiopersoners längd i centimeter är, som ni ser här. Om man dividerar, jag har gjort ordning här nu då. Om man letar efter medelvärde. Dividerade man med 10 så har man 179. Det här som x bar då. Så har vi x, subtraherar med x bar. Det är den som de vill veta här. Förklara varför summan av avvikelserna från medelvärdet inte är ett lämpligt mått på spridningen. Som ni ser här är avvikelserna från medelvärdet. Så har vi 167, men subtraherar vi med 100. Om jag kan halvera den här då. Så gör jag så här. 167 subtraherar med 179. Är lika med. Vad får jag då? Six. Eller åtta. Åtta. Nej, min hjärna funkar inte. Det får ni. 60 minus 179. Negativ 12, inte 8. Förlåt för det. Jag tänkte väl att någonting är fel i min hjärna. Negativ 12. Just det. 171 minus 179. Då blir det då negativ 8. 172 minus 179. Då blir det negativ 7. 174 minus 179. Då blir det negativ 5. 185 minus 179. Då blir det negativ 4. 178 minus 179. Då blir det negativ 1. 179 minus 179. Då blir det 0. 185 minus 175. Då har vi 179, förlåt. 6, va? 6. 194 minus 179. 15, hoppas jag. 195 minus 179, det är 16. Så, och sen om vi adderar allting den där, vi se, vi har negativ 12 minus 8, minus 7, nej, minus 8, minus 7, minus 5, minus 4, minus 1, plus 6. Plus 15 plus 16. Så får jag 0. Om jag adderar allting den här. Så får jag 0. Det är inte bra att använda den här. Den som är bra att använda är standardavvikelse där. Därför den ger oss lite bättre. Hur räknar man det? Jag ska pausa lite. Om du har min räknare som är Casio FX9750 så gör man så här, meny, så kommer du till stat och sen exe. Och det skriver du allting, 167, 171, 172, 174, 175, 178, 179, 185, 194, 195. 95. Och så ska du kalk F2 ska du trycka en variabel bara den här gången. Så ser du att medelvärdet som vi har hittat innan är 179. Och då har vi standardavvikelse som är 9,5. Så avviker ungefär 10 centimeter från, så skriver jag,
9,5 centimeter. Så den avviker 10 från medelvärde, helt enkelt.